Det här är Scania. Här inne jobbar flera tusen människor med att bygga bland annat såna här lastbilar. Men också bussar eller motorer som används till massa andra saker. Vet du hur man bygger en lastbil? Inte? Då ska jag visa dig. Lastbilens resa börjar i ett hus som kallas för Scanias gjuteri. Här inne jobbar ungefär 500 vuxna. Och i gjuteriets stora ugnar smälts metaller ihop för att skapa ett motorblock. Det är ungefär som att baka en sockerkaka. Man mixar ihop alla ingredienser för att få den perfekta smeten. Det är jättevarmt i de här behållarna. Upp till 1400 grader. Och det kan gå åt så mycket som 500 000 kilo sand och 10 000 kilo järn. Man kan säga att motorn är hjärtat som driver lastbilen framåt. Scania bygger jättemånga motorer varje år som används i lastbilar, bussar och båtar över hela världen. När motorblocket är färdigt flyttas det hit, till bearbetningen. Här putsas motorblocket för att det ska bli lent och få perfekt form. De använder jättestora maskiner för att göra det innan blocket skickas vidare till nästa hus som kallas för motormontering. Här får motorn sina sista delar innan den är klar för att sättas in i en lastbil. Motorn kommer in genom väggen och går förbi ungefär 600 personer som fixar en liten del var på motorn. På en bra dag hinner de med att göra typ 350 motorer. Innan motorn får lämna huset så får den ett serienummer, lite som ett namn, och målas av jättestora robotar. I det här huset, som är lika stort som 4,5 fotbollsplan, jobbar 1000 vuxna som gör klart 50 lastbilar nästan varje dag. De som jobbar här bygger på allting runt motorblocket så att det blir en hel lastbil som sen skickas till den som har köpt lastbilen. När en lastbil har rullat på vägarna ett tag så måste den in till verkstaden. Här kontrollerar en tekniker så att lastbilen mår bra. Det är lite som att gå till doktorn. Tekniken byter olja och kollar motorn för att se till att lastbilen kan fortsätta köra i många tusen mil till. När lastbilen blir riktigt gammal och inte orkar köra längre är det dags för den att gå i pension. En lastbil kan ta sig flera varv runt jorden innan den har rullat färdigt. Men resan tar inte slut där. Den gamla lastbilen lämnas in på återvinning, där fungerande delar plockas av och används som reservdelar till andra lastbilar. Bra va? Tänk vad mycket Scania gör. Sådär, nu har du fått se hur det går till när Scania gör motorer och lastbilar. Visst var det spännande?